talman! Jag kommer i mitt inlägg här inte att ägna mig åt anslagsfrågor eller den omedelbara dagspolitiken, där jag instämmer i vad Gunvor G Ericson redan fört fram. Utan jag tänker ta mig friheten att föra ett mer filosofiskt resonemang kring människovärde och trygghetssystem. Och min utgångspunkt är den enskilda motion om en utredning av basinkomst med anslutande pilotprojekt som jag har skrivit tillsammans med Annika Lillemets, Jan Lindholm och Tina Ehn. Sedan en tid växer intresset för basinkomst, eller om man så vill, medborgarlön. Och nu bildas basinkomstgrupper i Göteborg, Malmö med flera städer. Ja, kanske ser vi här rent av embryot till en ny svensk folkrörelse. I vårt stora södra grannland Tyskland finns sedan länge en böljande basinkomströrelse som driver partierna framför sig och fått dessa att tillsätta arbetsgrupper för att ta frågan vidare mot förverkligande. Och allt fler framstående tyska ekonomer börjar nu titta närmare på det här med basinkomst. EU-parlamentet uppmanade i en resolution 2010 medlemsländerna att pröva villkorslös basinkomst som ett sätt att bekämpa social utslagning och framhåller i resolutionen att basinkomst är en icke-stigmatiserande metod med potential att även komma åt dold fattigdom. Och på världsnivå finns det stora forskare och aktivitetsnätverket BIEN, Basic Income Earth Network, som dokumenterar mycket omfattande pilotprojekt med basinkomst i Indien, Brasilien med flera länder. Dagens växande intresse för basinkomst är naturligtvis ingen slump, utan svarar mot en dramatisk social verklighet. Globalisering, digitalisering och automatisering har medfört åtskilligt positivt, men har också inneburit att allt färre kan producera allt mer. Även människor med hög utbildning och stor social förmåga har idag ofta svårt att få fast fot på arbetsmarknaden, och vi ser hur ett så kallat prekariat växer fram, där människor under ibland hela sitt yrkesliv tvingas acceptera prekära, osäkra anställningsförhållanden med långtgående konsekvenser för familjebildning och livschanser. Och vad är egentligen naturligare än att människor i vår brytningstid börjar tänka tankar utanför boxen och ifrågasätta rimligheten i att villkora social trygghet med föregående lönearbete? Också i vårt nyss så ombonade Sverige faller idag allt fler mellan stolarna och majoriteten arbetslösa får inte längre ersättning från A-kassan. Uppsvinget för basinkomstidén tror jag även hänger samman med en mycket spännande teoriutveckling där nya finansieringsmöjligheter under senare tid lyfts fram. Den världsledande amerikanske klimatforskaren James Hansen har föreslagit införandet av en hög och över tid stigande koldioxidskatt, vars intäkter skulle gå tillbaka till medborgarna i form av en basinkomst, och folkligt stöd för en sådan koldioxidskatt skulle därmed kunna mobiliseras. Låg- och medelinkomsttagare gynnas av Hansens förslag. Hansens geniala idé har redan fått senatorerna Barbara Boxer och Bernie Sanders att i den amerikanska kongressen lägga fram en motion om införandet av en koldioxidskatt där 60% av skatteuppbörden återförs till medborgarna som basinkomst, medan 25% går till staten och 15% till en fond för satsningar på förnybar energi och energieffektivisering. Att på det här viset knyta samman kampen mot klimatförändringarna med kampen mot tilltagande sociala klyftor är vackert. Ja, det är vrida upp politik till poesi och hänga upp en lykta av hopp över vår uppgivna tid. Herr talman, föga förvånande känner makteliterna djup olust inför basinkomsttanken. Att individen frigörs från beroendeförhållanden av välfärdsbyråkratier och fackliga hierarkier och plötsligt få råd att tacka nej till dåliga anställningsvillkor. Ja, allt detta skulle få maktförhållandena i vår värld att börja dansa, och det vore sannerligen på tiden.